välkomna till en helt ny video här på min kanal. Som ni sett på titeln så är det en room tour. Jag vet att ni har väntat på den här väldigt länge. Det är många som har requestat det här. Jag har gjort en setup tour tidigare, men jag har fått så mycket nytt. Och nu får ni se hela mitt rum. Jag vet inte om jag visade hela mitt rum förut, men nu kommer ni att se hela mitt rum. Så det här kommer vara en komplett video bara där jag visar hela mitt rum och inte gör massa cinematics håller på. För att jag tycker att det kan vara lite mer intressant att kolla på. Sorry för ekot här, men ni vet, i ett hus så brukar man inte ha acoustic foams, men i arbetsrum så finns det acoustic foams och där kommer det inte eka. Så om vi går in bara i min lilla lya här, så hör vi att det blir, ljudet blir mycket niceare när man kommer in här. Jag vet inte vad, men det blir nice. Vi börjar med att bara visa, här har vi dörren. Vi kör en sån här klassisk gammal room tour. Här har vi dörren, här kommer man in. Här är min lampknapp som funkar som den ska. Nice, den gör ju det ni ser, den tänder och släcker. Skitbra. Här har vi en spegel. Och jag vet inte om ni såg lite av setupen, man spelar från. Men här är jag, tja. Albert, jag har inte sovit någonting i natt. För att jag har spelat in 4 videos. Och när jag har inte spelat in 4 videos, jag har redigerat 4 videos. Inklusive den här då. Och jag är väldigt produktiv av mig just nu, känner jag. Sen ska jag designa lite och så ska jag vara med polare liksom. Det är så man lirar nu. Är min hoodie väldigt kort? Vad fan är min hoodie? Den brukar inte vara så kort, men min t-shirt är väldigt lång. Så är det dagens outfit, väldigt nice, väldigt fin. Smexigt. Sen går vi till höger tycker jag, här har vi min klädhängare. Den ser väldigt jävla böjd ut av någon jävla anledning. Men här är alla mina kläder då. För er som undrar, det här är alla mina kläder då. Alla mina kläder, förutom strumpor och etc, ni vet. Så vi har Twitch merch. Där ser man Twitch. Här har vi off-white bälte by the way. Gult off-white bälte, svart off-white bälte. Tjuvekt keps, tjuvekt merch alltså. Min röda bandana. Sen här nere har vi gamla Vans som jag inte kan ha längre tror jag. De är helt paj och trasiga och sönderkörda. Ultra Boost och mina Vans som jag använder nu för tiden. Som också är lite trasiga, men de har hållit sig riktigt fint nu, alltså, när jag har skatat med dem. Så det är riktigt, riktigt nice. Här har vi mina handskar. Till när jag kör moppe, dock är det inga moppehandskar, det är snowboardhandskar, men jag använder dem när jag kör moppe ändå. Här har vi bara en liten box med dataprylar i och här har vi headsetet vi ska ge bort. Vi kan ta fram det så får ni se. Är det så att ni inte har gått med i min giveaway, ni har på er till på onsdag 20:00 så rollar vi giveaway på det här headsetet på min livestream. Det är trådlösa headset som jag ger bort helt gratis till er. Och är ni en Twitch sub så får ni extra poäng och vinna för. Här har vi en resväska som jag använder när jag åker till Molly och den är nice, den är liten. Här är min backpack som är packad för jag ska åka till Molly. Men jag ska inte vara där så länge så jag behöver inte packa den där. Så då tar vi den här bara. Här har vi min moppehjälm hörni. Jag tror att många vill se den här. Jag vet inte om jag visade den någonting. Men här är min moppehjälm. Den är väldigt fräsch och gul och svart och vit. Jag tycker den är assnygg i alla fall. Så den här jag kommer ha på mig när jag åker moppe helt enkelt. Här har vi ett paket. Nu håller jag för adresser för att det står adress här. Där är från Partykungen och... det är till min Halloween livestream. Så att mer än så här får ni inte se. Där har ni allting, bam. Så mer än så får ni inte se. För att det kommer, det får ni se på min livestream helt enkelt 20:00, eller jag kommer gå live 17:00 på onsdag 31 oktober. Så kom in då och så har vi lite gött helt enkelt. Sen så ser vi här lite Abbey merch. Pluggar den också. Vi pluggar den, länk i beskrivningen, ni vet. Det är viktigt. Ja, det är inget mer med det, jag har bara mina kläder här. Inte så speciella kläder så. Här har vi min elgitarr. Eller min och min, jag. Det är inte min från början, men jag har fått den sen. För att ingen ville ha den, så då tog jag den. Och då är det då min släkt då som jag har tagit den. Här har vi min finitar, min lilla edgitar som är väldigt dammig, som brukar ligga precis där. För att jag brukar spela på den och då brukar den ligga där. Men här är den nu. Och den är riktigt jävla nice. Alltså helt seriöst, det är den bästa gitarren jag har spelat på. Och... den är riktigt jävla min typ av gitarr om man säger så. Här på väggen så har vi lite acoustic foams, 4 styckna. Och de här gör, det de gör är att om du står och skriker in och bara då kommer det kommer stötta tillbaka typ, eller vad man ska säga. Det kommer fastna i den här. Och har du på andra sidan också, vilket jag har, jag kan inte visa det nu, så blir det bra när man snackar helt enkelt. Det är därför det inte ekar i mitt rum. Och det tycker vi om. Här har vi mitt stativ. Alltså det här är ett mixstativ egentligen. Men jag har använt det här för att filma med den här kameran som ni ser nu. Det funkar till det också, för att har man den så här kan man bara trä på den där på och så är det riktigt jävla nice. Här har vi min tv, det är en, nu ser man lite setup där också, tjena hej. Här har vi min tv i alla fall, det är en Philips tv, det är en 4K tv och den har Netflix. Så att man är redo att chilla direkt liksom. Så det är bara att dra på Netflix och så kan man chilla direkt. Ska vi dra på det kanske så blir det lite snyggt här. Nu kanske det blir lite snyggt här, kolla. Ni ser Netflix på fucking kontrollen.
Ser ni coolt där eller? Ja, den får stå och ladda sådär. Jag vet inte egentligen vad den håller på med, men nu börjar den. Tjena hej. Nu kommer det vara massa ljud att hålla på. Men om man är på tvn och så går man ner hit, så har vi en liten minikyl. Jag vill ha en bättre minikyl, så jag vill ha en större minikyl liksom, som kanske kan stå där då, för att jag har ingenting att ha där. Så då kan man ha en minikyl där, jag kanske ska införskaffa mig det. Men här inne så står en vit Monster Ultra White liksom. Väldigt, väldigt gott. Sponsor mig, snälla Monster. Ser ni Monster, om ni ser den här videon, sponsra mig. För att jag älskar Monster. Monster är fett gott. Och ni som vet, jag brukar bara dricka vatten. Men jag menar, har man druckit bara vatten i ett helt år, då tänker jag så här att jag kan kontrollera mig väldigt bra. Så nu kommer jag inte fastna vid läsk och sånt där. Så att jag dricker Monster lite då och då. Vilket har börjat bli lite ofta nu. För att det var fett gott. Så jag bara, ej, nice. Men jag dricker fortfarande vatten. Drick mycket vatten hörni, stay hydrated, det är viktigt, väldigt, väldigt viktigt. Sen så har vi min byrå här, och i min byrå har vi allt från strumpor till telefonlådor och en New Soul vax och allt möjligt. iPhone 3, iPhone 4, iPhone 4, solglasögon, vi har allt möjligt i mina lådor alltså. Här har vi fanart av I.I. Adam Ute också, min broder alltså, nej men han är legend alltså, kung han. Vill du skicka fanart så finns det alltid en... Det finns en postbox i beskrivningen som ni kan skicka fanart till. Ja, det har varit fett kul i alla fall. Annars kan ni skriva till mig privat om ni har fanart. Så löser vi det. Här har vi en liten planta, en fake planta från Ikea. Som jag har klippt och klistrat och satt den i den här. Här har vi ett I just want to be cool ljus som jag köpte för 100 år sedan. När fan den nu kom ut. Väldigt nice, luktar väldigt gott. Sen så kommer vi till den som gör mig till den jag är idag på YouTube liksom. Min dator. Här har vi då min dator. Jag kan bara säga lite specs. Vi har ett 1070, vi har en i7-870K och 16 GB RAM och två SSD. En 500 GB SSD, nej, en 480 GB SSD från Kingston och en 1.2 Samsung SSD med 500 GB från Samsung helt enkelt. Riktigt nice, ett Fantex chassi som är riktigt cleant. Jag digger det som fan. Och riktigt fräscht helt enkelt. Som ni ser här också så har jag en liten laddare till min kamera. Så att den här är alltid ikopplad. Så behöver jag ladda min kamera, då kan jag bara stoppa i batteriet där. Och så blir det laddat direkt liksom. Eller direkt och direkt. Det blir laddat efter ett tag liksom. Ni förstår. Sen har vi min säng här. Riktigt fin. Funkar bra om man säger så. Väldigt skön madrass. Sjunker ner i den om man lägger sig i den. Väldigt, väldigt bekvämt. Här sover jag då. Har jag Molly över och sover vi här. Funkar väldigt bra. Jag menar, jag vet inte hur stor säng jag har, men man får plats två, säger jag bara. Det gör man. Sen har vi ju mina laddare här då också. Jag har ju två laddare eftersom jag har två telefoner, så att då är det viktigt att ha en sån här liten rackare. För man kan koppla in vad fan man vill i den här. Här är kontrollen. Väldigt bra. Kan man styra tvn med. Sen här har vi ju gardinerna också. De hjälper också väldigt mycket när det kommer till eko, men här har jag ändå neddraget och ja, ingen vill ändå se ut från mitt rum, så att det är lika bra. Man ser bara ett annat hus om man kollar ut, så att det är inte så nice. Sen kommer vi till början av väggen här. Har vi lite mer acoustic foams över hela väggen. Bam, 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 bam. Ni ser den smattrar över hela väggen. Där har vi också. Så då har vi liksom sett den här delen av mitt rum. Och nu kommer vi till det som ni alla väntar på tror jag. Vilket är min setup. Här har vi den. Kolla. Oj, oj, oj. Den har förändrats sen sist. Ni vet hur den såg ut förut va? Till att börja med så har vi lite mer fanart här faktiskt. Av Fairtrade. Jag vet inte vad hon heter på Instagram. Jag kan plugga henne. Det står på skärmen nu. Bam. Så, in och checka hennes Instagram och lämna like liksom. Varför inte? Här är min fan liksom. Här är ett fan, jag har ett fan här som står här. Ay, nice. Nej men det här är bara en fläkt. För att det blir väldigt varmt på mitt rum ibland. Och då måste man ha en fläkt liksom. Så då är det easy access, så kan man bara klicka ett sådär. Sätts den igång liksom, eller två om man vill ha det. Riktigt jävla nice. Här har vi en annan dator också. Ni som vet så har jag två datorer. Och det här är min streaming PC. Som en Dell 1070 och en i7-7700. Tror jag. Eller fan, jag vet inte, jo, något sånt där. Skitsamma, det är inte så specifikt så. Men en i7 i alla fall. Och det är väldigt nice. Sen har vi min mikrofon här. Det är en Shure SM7B. Alltså ett av mina bästa köp, helt seriöst. Jag är riktigt nöjd med den mikrofonen. Den är extremt snygg, extremt sexy. Man får bryda med den. Och vem tackar inte nej till det? Nej men den är riktigt jävla nice, om jag ska vara helt seriöst. Den låter fett nice om man har rätt mixerbord, vilket jag har. Det där, by the way. Jag kommer till det sen. Den sitter i alla fall på en Rode PSA-1-arm. Det här är en klassisk mic-arm som alla använder typ. Vad mer kan man säga om den? Ingen mer än så. Sen kommer vi till min lampa här. Det här är en Hugo heter den. Philips Hugo. Här är en Philips-skärm då som är riktigt kass. 60 Hz.
funkar om man har den bara som en streamingskärm för, jag har bara Streamlabs OBS på den här. Annars står den avstängd, den är på nu för att det ska se lite fint ut. Inget mer med det. Här har vi min mainskärm, en ROG Swift PG248Q med Molly på. Väldigt fin. Och sen där har vi min andra skärm nu som jag har bytt ut från en sån där till en Asus ROG VG någonting skärm. Jag vet inte, men det är inte svårt att hitta dem. De ser likadan. Alltså Swift-skärmen och den här skärmen ser exakt likadan ut. Den är 75 Hz i alla fall, så sök på Asus ROG 75 Hz skärm så kommer den säkert komma upp. Riktigt nice. Den kostar typ 2000 spänn, så det är fett värt det om ni vill ha en 75 Hz skärm. Sen på skrivbordet så har vi då min iPhone 8 Plus som jag inte använder längre. Och Molly har skrivit hej till mig på Discord. Och som ni ser så är klockan 08:51. Och jag har inte sovit eftersom jag ska till Molly. Så att jag har spelat in som sagt massa videos och skit. Här är min iPhone XS som jag är riktigt nöjd med. Funkar riktigt jävla bra. Den är i alla fall riktigt jävla nice. Fett nöjd med den också. Och ni kanske undrar varför jag fan har två telefoner. Men vem vill inte ha två telefoner helt enkelt. Här har vi mitt vanliga tangentbord. Det är ett Asus ROG Flare tror jag heter. Riktigt nice. Jag diggade som fan. Och tack som fan Asus ännu en gång. Legender är ni. Så sitter på en Asus musmatta som är väldigt stor och lång. Och till mina behov liksom. Sen har vi ett trashigt jävla tangentbord till min streaming-PC. För att man behöver inte ett bra tangentbord till en PC man bara streamar på. Så att därför har vi ett trådlöst litet trash-tangentbord. Funkar riktigt bra. Bakom här så har vi mitt mixerbord som är ett Yamaha MGX10 eller MG10X typ. XU, så heter det. MG10XU. Riktigt bra, alltså extremt bra mixer. Alltså ska ni köpa en mixer, köp den. För att den är så jävla värd priset, jag säger det bara. Och tillsammans med den här så är det. Dock behöver jag en cloudlifter för att den här den är lite låg. Så att det lär jag införskaffa i framtiden. Sen så har vi även en mikrofon här också. Det här är min Shure Mic som är en USB mic som jag har för Discord på min vanliga dator. För att kunna snacka med folk i Discord. För att när man har dual PC stream så kan man inte ha den här micken i den datorn, eller man kan inte ha den micken i den datorn ifall man vill justera och ändra med den liksom helt enkelt. Ni förstår säkert vad jag menar. Jag behöver inte gå in på så komplicerade detaljer. Här har vi min trådlösa mus för den där datorn för att trådlös är nice för att ha bara kunna slänga och hålla på med när man ska använda det till en dator som aldrig används liksom, så slipper man ha massa sånt här uppsatt. Här är min audio interface, det är en Focusrite Scarlett Solo och den funkar väldigt bra till mina hörlurar som är ett par Beyerdynamic DT990 Pro. Och de här är riktigt bekväma, ska jag säga. Riktigt jävla bekväma. Jag rekommenderar de här starkt. Nu dog min inspelning här, men jag rekommenderar de här starkt i alla fall. De är riktigt bekväma, de kostar 1400 kronor. Och ska ni ha såna, köp en audio interface. För att jag rekommenderar att ha en 6,3 mm ingång på det ni ska koppla in dem i. För att man kan skruva av den här. Men alltså det blir inte lika nice ljud. Jag kan inte skruva av den med en hand. Men det blir verkligen inte lika nice ljud. Så att införskaffa en audio interface för det är viktigt. Här har vi min trådlösa laddare. Eller trådlösa laddningsstation eller vad man ska säga. Så tar vi någon av de här telefonerna. Typ iPhone XS. Bam bam bam. Smacka på den på den här. Så ser vi att den laddar. Här har vi min datamus. Det är en Logitech G903. Och den är riktigt jävla bekväm om jag ska vara ärlig. Den är trådlös. Just nu har jag den trådad för att den laddar. Och laddar den hela tiden. Och den har en sån här så får man lite trådad feeling och sånt. Jag kan ta ut den om jag vill och använda den trådlös. Men som sagt den laddar. Så att jag håller den laddad just nu. Vilket är nice. Och här har min mouse bungee, vilket är en Zoe mouse bungee. Jag vet inte vad den heter. Tror inte någon bryr sig direkt men det är den i alla fall. Sen kan vi ta det där. Det där är en switch bara för internetet. Och där är min Apple router. Här har vi en liten mugggrej som man ställer mugga på. Och där har vi till sån där lampa helt enkelt. Som fungerar exakt likadant som den lampan gör. Sen har vi min första webcam här. Om den vill synas. En Logitech C920. Riktigt bra om man ska börja streama. Den kostar 800 spänn tror jag. 1080p, 30fps. Och ja. Den funkar perfekt för streaming. Sen så var Logitech schyssta nog och skickade en Logitech Brio till mig. Den här är 4K och du kan ha 1080p 60fps. Jag sitter på 2K tror jag med 30fps. Det blir skitsnyggt på stream och allt möjligt. Och ja, tack som fan Logitech. Ni är grymma.
puss på er, för att den här är riktigt jävla nice. Den är riktigt fin. Den sitter på ett stativ som jag haft sen jag typ var 9, 7, 8, jag vet inte. Jag var jätteliten när jag köpte det här stativet för att jag skulle ha till någon kamera. Så det har varit med mig ända sedan dess, det funkar väldigt bra. Och det är nice. Här har vi i alla fall min acoustic foam vägg ännu en gång. Den går hela vägen ner och hela vägen upp. Tack som fan pappa för att du satte upp allt det här åt mig när jag inte var hemma. För att du är bäst på sånt. Du vet att jag inte kan sånt. Du vet att jag är väldigt dålig på vissa saker. Så att, tack som fan. Det var väldigt schysst och där har vi flera acoustic foams. Och då tänker ni så här, Abbe, varför syns typ inga kablar? För att om vi kollar så här så syns typ legit inga kablar. Där är de enda kablarna som syns typ. Som är så här mycket kablar, mycket. Det ser fan mer ut på kameran än vad det ser ut i verkligheten. Men ja, ni var lite längre under än vad jag var. Men alltså om man sitter som vanligt i stolen så här. Alltså du ser knappt några kablar. Du ser muskabeln, en webcamkabel och den där kabeln. Den här kabeln. Alltså man ser typ inga kablar. Men du, hur fan lyckas jag med det? Och ja, egentligen är det enda att lägga dem under bordet. Så här ser det ut under bordet, väldigt fult. Jag har inte orkat tagit tag i det här för att jag flyttar ju saker hela tiden, jag byter saker hela tiden. Som ni kanske märkt, jag hade nyss en annan mus, men nu har jag den här musen. Jag har ett annat tangentbord och jag har allt. Alltså jag byter saker rätt ofta och därför kan jag inte ha allting så jävla perfekt som jag hade velat haft det. Mer grejer, vi har lite förråd här nere, kolla, bam. Det ligger en musmatta där, en musmatta där, en musmatta där. Ett tangentbord där. Mionix-lådan där. Jag har så jävla mycket saker under min säng. Alltså, jag tror jag har min trasiga tv också. En av mina, eller tv jag hade innan föll ner från väggen. Så att det var ju lite kul. Då fick man ju köpa en ny tv helt enkelt. Och det var ju inte heller kul. Det är sved i plånboken om man säger så. Och sen undrar ni säkert vad jag sitter på. Jag sitter på en Dex Racer Formula. Och den här har varit med i 2 år tror jag, 2,5 år. Riktigt bekväm om man har suttit in den. Alltså jag säger det bara, alltså mitt ass är ju nice. Så att det är därför den är skön nu. Nej men, den här, alltså jag hatar den här stolen helt seriöst. Den var bra i början men jag kan visa er varför jag hatar den. Ni kommer nog förstå mig. Lyssna på det här. Den brukar vara jävligt grov när den låter. Alltså den brukar vara ja, skitsamma. Är det något sådär företag som gör stolar typ? Kontakta mig gärna för att jag vill ha en sån här fast en gul typ. Så är ni ett företag som gör racingstolar typ, eller alltså såhär gamingstolar, har ni en sån här typ fast svart och gul liksom, så hade jag varit jävligt tacksam. För att som ni vet så är min logga gul och svart. Här är min logga. Åh, fatta vad fett såhär, printa sin logga typ på stolen också. Det hade varit riktigt coolt alltså. Hit me up om det är så. Och lägga in den i sådana fall. Jag tror fan att helt seriöst att det var allt för min setup och room tour för den här gången. Min lampa kanske också, ska jag berätta det. Och sen Philips Hue-lampa. Och just det, man får inte glömma, lampan som är där bak, det är också en Philips Hue. Så det betyder att jag kan styra allt med telefonen. Jag kan visa er lite fort hur det går till. Man har en app på telefonen, Philips Hue heter den. Och så ser det ut så här någonting. Och så klickar man på den här. Bam, bam, bam. Och så kan vi byta till Fairfax. Jag har lite sådär pre-made. Så bara bam. Och så blir lamporna blåa. Wow. Och den är röd. Och så den där bakom också. Så att det är lite coolt ändå. Det var allt för mig. Och jag hoppas ni gillar den här videon. Gjorde ni det, lämna en stor fett tumme upp. Och jag har typ inte klippt någonting i den här videon tror jag. Jag har klippt mycket ändå. Men den blev ändå riktigt raw om man säger så. Och det var mitt rum alltså, nu hoppas jag inte att vi behöver göra en sån här på tag. För att alltså, jag städade mitt rum hela natten för att göra den här videon. Man ska vara helt ärlig, för mitt rum såg kaos ut. Jag skulle fan filmat innan alltså, det såg kaos ut. Men det var ändå bra eftersom jag ska åka hemifrån idag. Och ja, bli som det blir helt enkelt. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon en gång. Prenumerera om ni är nya och likea och kommentera. Så ses vi i nästa video, hejdå.